God morgon och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Ni har ju redan sett den videon innan här nu och jag avslutade precis den. Och nu påbörjar jag nu. Jag blev duktig på det med cliffhangers nu. Det var ju en följare som sa det. Du borde göra lite mer cliffhangers så att det är så här: oh my god, jag måste prenumerera för att se nästa video. Fick man till det. Idag är det lördag. Min pappa är utanför och väntar. Han frågar mig, han bara, hur ser det ut på din agenda idag? Alltså såhär, jag har inte bokat in någonting alls i Härnösand. Utan det var såhär, jag ville bara hit, namaste, typ såhär, ta det lugnt. Och nu har jag, för vi var ju på Erikshjälpen i förra videon. Och nu är det två andra second hand butiker öppna. De har tydligen bara öppna på lördag, fett konstigt. Men jag är svintaggad, jag älskar ju second hand shopping. Och det är ju väldigt bra för miljö och plånboken. Så att jag ska ju få hänga idag för er som inte har sett andra videon. Jag är ju från Härnösand och idag, eller den här helgen, är ju Härnösands stadsfest. Och det vet du, uppträdde där ikväll. Och jag har ju blivit lite kompis med dem då i det sista, vilket jag är ju otroligt glad för. Det känns fan, alltså. Det var någon som hade skrivit till Nicole och bara, kan du be Malin sluta skryta om att hon hänger med kändisar? Klart som fan att jag skryter om att jag hänger med, det vet du. Alltså de är ju tunga liksom. Ja. Så de kommer till stan 21.00. Och då ska väl de till hotellet och så vidare. Och sen så kommer jag möta upp dem och sen så hänger jag med dem till logen. Så det blir askul, jag är fett taggad. Och jag har aldrig varit på en, det vet du, konsert heller, så det ska bli kul. Och dessutom då får stå liksom bakom scenen liksom. Jag bara, det är så coolt. Mom, I fucking made it. Jag skojar. Jag ska sluta prata hörni. Vi går ner och hoppar in i bilen och åker ner och second hand hoppar lite. Hatten av. Hatten av hörni. Ja, jag kan ju säga så här att Google talade ju inte sanning, därför de där second hand butikerna var inte öppna. Så nu är jag hos min farbror och jag råkade se att han har ett körsbärsträd. Alltså, hur drömmigt. Ja men alltså, han var helt bakfull liksom, knatade ner och käkade lite körsbär. Ja tack. Han har en helt otrolig view, jag ska visa er. Men det här var jag tvungen att visa först, fan vad gott. Kolla. Unna dig. Det är på stadsfesten nu. Man kan ju lyssna på musiken utifrån. Lyssna på lite. Det vet du. Står man där och betalar in sen då. Ja, du kommer göra det. Okej, you motherfuckers. Jag tycker att ni hamnar lite för högt upp, men här lite för lågt. Nej, det där blir bra. Jag står och gör en äggmacka. I'm so excited because this is the best thing I know, you know. Hallå. This is the best thing I know, you know. Så. Jag har kommit hem från min farbror. Det där är ju alltså min farbror som fick en hjärnblödning precis efter mamma. Vart fan är ägggrejen då? Oj, det här blev lite för leskokt kanske. Nej, men i alla fall så att jag och farsan åkte ut dit. Sen så hängde vi där ett tag och sen så åkte vi på Systembolaget och nu står jag och gör en äggmacka och ska klippa klart det sista på YouTube-videon med mig och Nicole, våra lilla Q&A. Alltså, den blir så jävla bra. Och hörni, alltså jag har ju ett jävla stort problem va? Och det är ju att jag är ju väldigt, och det har ni ju märkt, by now I guess. Jag är ju väldigt, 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 väldigt ofiltrerad. Och jag tror att många av er gillar mig just därför. Det är svårt för mig att veta vart gränsen går, förstår ni vad jag menar? Alltså, så att det är så här, jag har inga gränser. Så att ibland lägger jag ut saker och bara, oj shit, typ så här. Och folk bara, du är ju galen. Ja men typ någon gång lade jag ut på min Satisfy på Instastory typ. Och jag är så här, men vad fan liksom, det är normalt, kan vi inte bara prata om allt sånt här liksom? Och nu svarar jag ju på en fråga, för jag fick en fråga hur man förbereder sig för analsex. Och det är ju en intern grej, alltså det är ju någon jag känner som har skrivit det liksom. Och jag bara sitter och bara, och jag har klippt bort så jävligt mycket saker från den här videon nu som bara är så här, ha med det. Alltså förstår ni, jag tar bort så mycket som jag är så här, gud det här kan jag inte säga, det blir nog för grovt. Så att ni missar en del. Jag kanske får klippa ihop typ i slutet av året det här, typ så här. Eller ska jag göra en video, det ni aldrig fick se typ.
Ja, kommentera den här videon. Det finns så himla mycket utklippta grejer. Kommentera om ni vill ha en video med det, men då får ni fan ta att jag är lite ofiltrerad och säger ja, galna saker liksom. Har vi en deal eller? Så, då har Malin sin äggmacka klar. Voila. Det här är liksom legit det godaste jag vet. Nu ska jag lägga mig i mitt favorithörn. Och det är här. Man fäller liksom ut den här så att man nästan kan ligga här. Så vi ser den här knappen här så. Men gud vad långt. Alltså kolla, nu ligger jag liksom. Ni bara wow Malin. Ja, för mig är det här coolt. För jag har inte en sån här hemma i min lägenhet i alla fall. Det ska gudarna veta. Nu får vi se vad du tycker om den här friterade. Alltså den är så jättegod. Nej. Ja. Brutales. Nej, dock så ramlade den isär. Det var ju lite dåligt av den. Mm. Då är det akkurat en takeover som sker. Detta är denna Malins solbrända homosexuella vän. Vad fint hon smälter in i den här stan. Nu, vilket ställe är det på Malin? Vi väntar John. Jag ska bara se en sak i kameran. Just nu är vi på Apa i hennes hand. Detta är vad vi har att erbjuda. Så man kliver på en Red Bull Vogue här nu. Malin ska lämna mig för du vet du snart. Frågor? Alltså, I feel very ugly to be honest. Jag ska inte säga det, därför blir ni arg. Men jag känner mig liksom inte på mitt bästa. Jag hade glömt min plattong hemma. Så jag hade bara min Dyson. Så jag har liksom lockat håret och så är det typ så här lite självfallet överallt. Sitter och tar en drink med Viktor. Snart kommer två killkompisar som heter Christer och Marcus. Och de ska ta en drink med oss innan. Jag dissar dem för lite coolare personer helt enkelt. Skoj. Det gick inte att lösa grogg, men också gick det. När man på backstageområdet har uppenbarligen inte vågat filma riktigt, för man känner ju av stämningen lite sån avkännare som man är. Men nu kände jag att nu måste jag ta upp kameran, för jag skulle gå och fråga efter lite filtar. Sen hittar jag en liten godisstation här. Ja, allt som är gratis är gott. Och såna här påsar från när man liksom var kid och nostalgi. Så jävla kul, jag tror inte ni fattade det. I det jag skrev, eller när jag filmade när de kom in med groggen. Vi kom hit och så grabbarna giggade igår också, som är fett trötta liksom. Och de bara, fan vi skulle behöva någon stark sprit. Vi kan liksom inte dricka liksom bärs och cider. Jag bara, men det löser vi så här. De bara, tydligen gick det inte att lösa. Och då hade ägaren sagt nej. Då kom bara ägaren in och jag bara, du hörde något om att ni inte fick servera stark sprit? Han bara, nej vi får inte det. Jag bara, tror det går att rucka lite på den. Nej, vi ska inte rucka någonting. Jag bara, jo, grogg, det gick att rucka. Är det här något du gör inför varje show, eller? Ja, det här och det här. Oh, jävlar, okej. Okay. Är det för att kunna göra de här knäböjen som du gjorde på scen här senast? Eller? Är du taggad? Ja, det är det. Ja, exakt. Är du taggad? Ja. Nu har vi fått sprit i oss. Känner du höga knäna som gjorde... Ja, exakt. When it come to chats, we don't take none. Black flag, daddy gon' shake some. Green, yellow, black flag, rule, yeah. Yeah, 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 yeah. Come on.
jävla bra. Tor, hur bra var det där? Hur bra var det? Nej, men det var skitkul. Gud, det var så kul att stå och kolla på. Det var så jävla coolt alltså. Fan, men det är bra alltså. Wow, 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 wow. What's up motherfuckers? Jag har sovit med sminket som ni kan se. Är det här din, min bror eller? Men alltså, hur stort huvud har du? Så, nu känner jag mig cool. God morgon höll jag på att säga, jag kan stänga av här. Jag har precis lagt ut min Q&A som jag gjorde tillsammans med Nicole. Och alltid när jag liksom har lagt ut en video, för man sitter liksom på en liten dator och klipper, så att då kan det alltid bli typ så här. Alltså det kan hända liksom, eller det är gånger som jag har suttit liksom och så har jag lagt ut en YouTube-video och så står jag så här hemma hos mig, så ser man i bakgrunden, så har jag ju en spegel. Och där, då har en gång jag har stått naken liksom. Och sen så ser jag sen liksom när jag kollar på på stor bild, så ser jag ju att man liksom ser min röv liksom i spegeln. Så att, ja, nej, jag kollade, jo, det jag skulle säga, så att därför brukar jag alltid kolla på tvn liksom direkt när jag lagt upp. So that's what we are doing now. Hörrni, jag har precis lagt ut videon som sagt. Jag vaknade ganska tidigt, typ 8:30. Asskönt. För det blev ju, eller det blev ju sent liksom. Det vet du, stängde ju stadsfesten, så de var klar 2. Och då stänger ju området. Och då är även alla uteställen i Härnösand stängt. Alltså det var så jävla roligt igår. Alltså jag bara, om ni ser det här, otroligt att de sitter och kollar på min YouTube. Men alltså, fy fan vilka jävla kungar det vet du är. Alltså jag har ju typ bara träffat grabbarna så här i, ja men festsammanhang typ. Och kolla den här videon. Och här hörni, måste jag bara säga, det är exakt det här man vill åt när man håller på med YouTube. Man vill hamna under rekommenderat, för då får ju folk upp liksom, även som inte prenumererar mig, får ju upp det här. Och det är ju även anledningen till varför folk använder sig av clickbaits. Och det är ju det alla vill åt hörni, framförallt jag som har som största mål i livet att bli känd. Återigen till dig som kommenterar att du tycker att jag skryter om att jag hänger med kända personer. Alltså jag blir så här, alltså jag skryter verkligen inte. Alltså så här, det gör väl inte jag. Och i såna fall, alltså så här, vissa gånger, alltså som jag sa nu, jag måste ju kunna filma att jag hänger med, nej jag vet inte vad personen menar, alltså. Nu har jag liksom glömt att ta upp er. Jag har duschat och fräschat till mig lite, packat min, vart är den där, min lilla väska. Och nu ska jag spendera mitt sista dygn i stugan i Njurunda, eller Skrängstabodarna. Ni har hängt med dit förut och ni ska få hänga med igen. Så att vi kämpar på, morsan är här. Jag tror att jag kommer behöva köra bilen, för mamma ska gärna inte köra på E4 efter hennes hjärnblödning, för hon liksom, det är inte tryggt helt enkelt. Så att jag tror att jag ska köra. Hon bara, är du kör klar? Jag bara, alltså jag tog ju sista groggen någon gång där efter stängning typ. Men det är jag. Så att häng med hörni. Du står vilket papper och lägger i botten. Jag hör vad du säger, snackar du skit nu? Nej, men du vet ju inte hur man bajsar på det här stället. Nej, fick precis en liten snabb kurs. Och mattorna, han var här. Han, han bajsade direkt, exakt. Ja, precis. Jag ska... Kom han ut bara, ska det bli så där kladd? Ja men fy fan vad äckligt alltså. Nej, det är ju en sån, vad heter det? Vad är det heter? Miljötoalett typ. Men det är ju någon sån här miljö, för det eldas ju upp liksom, eller? Förbränningstoalett. Förbränningstoalett. Jag kan visa er sen. Nu satt jag mig precis, otroligt skönt. Men sen ska jag visa er hur den funkar. Sen blir det skatan då. Ja. Mm. Skulle Mattias och dem eller? Mattias? Mattias? Nej, nu har det brunnit. Mattias och Jenny. Mattias och Jenny. Jag tror han har fått inget svar. Du kanske ska ringa. Bro is chung good. Och den fina båten. God morgon.
Jag svarade precis till mamma. Jag vet inte hur många timmar jag ska sova för att vakna upp och inte känna att jag vill sova vidare. Alltså jag är så jävla trött hela tiden. Ni hörde ju att vi pratade om att vi har en speciell sån här toalett. Vad heter det nu igen då? Förbränningstoalett eller något. Så att det man ska göra helt enkelt är att man lägger i en liten typ en påse i toaletten. Och sen så kan man kissa och bajsa och göra vad man vill liksom. Och sen så eldas den här upp. Så att det är jätteviktigt att man gör det i påsen liksom. Men jag trodde inte man behövde göra det när man kissade. Så att igår kväll när jag skulle kissa så kissade jag direkt ner i toaletten. Och då gick elen. Så att det blev liksom kortslutning i hela stugan. Sen vaknade jag upp i morse. Säger vi in kissnödig, springer ut med den där jävla påsen som ska vecklas ut. Kissar. Och sen gick jag och la mig i sängen igen. Och sen ställde jag mig upp och så började jag fixa lite. Och så kände jag bara, oh my god, jag behöver bajsa. Och toaletten är upptagen. Och jag känner liksom att det är på väg ut. Alltså där är vi. Jag vet inte vad jag ska göra. Så jag sprang ut. Och la en korv. Hej, jag ska visa dig en sak. Men du måste komma med mig. Vad sa du, ska jag? Ska du bajsa ute i naturen nu? Ja. Men har du gjort det? Ja, jag höll på att bajsa på mig i morse. Jaha, varför fick du inte ditt? Det var upptaget. Nej men lilla hjärta. Det ser ut kolla, det är jättemycket bajs. Det ser ut som en kuk. Det gör ju det. Jag tänkte plocka upp den nu. Eller ska jag låta det ligga bara? Låt det ligga, du ser väl flugorna och... Jag la och satt mig där och bajsade. Men herregud. Och så kollade jag upp och precis då kom Henke ut. Ja. Så jag satt ju bakom väggen och väntade tills han gick in. Nej men och sen, hjärt. Och sen så gick jag in och så fick jag gå in och göra rent mig själv. Maja, du lever. Maja, du lever. I efterhand har han... Nora, jag ska liksom åka om typ... Någon timme, vill inte du vara med mig eller? Jobbigt med 2 dagars bakfylla. Kom nu. Fan, jag tycker fan att det är godare att ha på knäckebröd alltså. Ja, visst är det. Okej. Här har man det gött. Passa på att njuta det sista innan man ska sätta sig på ett tåg. Kolla här vad jag hittar. Ser ni? Det är sådana ärtskidor. Skivor, skidor. Men tydligen... Det är inte riktiga ärtskidor. Heter det skidor eller skivor? Skidor. Skidor.